Och välkommen till ett nytt avsnitt från mig, Sweet Garn. Jag sänder idag från mitt sovrum fortfarande i Västerås. Det är en regnig och grå onsdag. Ja. Vädret har inte varit jättebra, men jag har hört att det ska bli bättre till helgen, så vi håller tummarna. Ja. Vad har hänt sen sist? Ja. Jag skulle säga ganska mycket och sen ändrade jag mig. För egentligen har det inte hänt så jättemycket. Jag har vabbat 3 veckor på raken. Så när jag äntligen fick börja jobba igen förra veckan så var jag väldigt törstig på socialt umgänge från mina kollegor, för att det har varit jag hemma och ena gången med yngsta dottern, andra gången med äldsta och tredje gången med yngsta dottern igen. För hon var för snorig för att gå till dagis. Men hon var inte så pass snorig att hon inte kunde vända det här huset upp och ner. Vilket var det hon gjorde typ. Så att jag var väldigt glad för att komma tillbaka till jobbet. Det var det. Vi har blivit med fåglar. 2 stycken engelska undulater. En grön som heter Miffy. Och en gråblå som heter Penny. Men min man börjar misstänka att Miffy kanske är en mister istället. Att hon är en han. Det var inte det vi hade tänkt när vi skaffade dem. Vi hade tänkt 2 tjejer. Inga fågelbarn ska bli gjorda här. Vi får se. Än så länge inga ägg. Men de är bara 6 månader. Så. Jag är för ung för att bli mormor. Något mer. Nej. Tror inte det. Jo. Eurovision Song Contest. Båda båda delfinalerna spenderade jag och min mor på vårt lokala stickcafé. Tillsammans med våra lokala sticktjejer. Så det var trevligt. Och sen på lördagen satt jag hemma hos mig och tittade. Och mamma satt hemma hos sig. Men vi hade en sms eller en messenger-konversation. Vad tycker ni om resultatet? Jag blev förvånad. Italienskt hårdrocksband vinner. Men jag har nog ingenting emot låten. Jag blev bara förvånad. Ja. Hör ni regnet? Slår ganska hårt mot rutan just nu. Och sen om ni hör kvitter så är det fåglarna. Speciellt en av dem, Penny. Hon låter ju som ett bilalarm när hon går igång. Eller ett brandalarm. Nej, ett bilalarm tror jag är. Än så länge de tystar på nätterna. Så det är bra. Eurovision var det. Jo, nej, men så det var intressant att se. Har det hänt något annat kul i mitt liv? Den här våren har jag tittat mycket på true crime. Både på Netflix och på YouTube. Jag vet inte varför, för jag är en ganska känslig människa. Jag vill inte ha det för grafiskt, varken med bilder eller i tal. Alltså beskrivningar, just för att jag... Vad ska man säga? Då blir det för verkligt och...
Nej, jag vill kunna distansera mig lite själv. Så jag vill helst inte ha true crime som handlar om barn till exempel. Men jag vet inte, det är fascinerande med psykopater och deras hjärnor. Och också hur lurad man kan bli. Inte bara som offer utan även som ja, men till exempel familjemedlemmar och kompisar som har blivit lurade och tro att det var en helt okej människa som sen var helt knäpp. Så det har jag tittat mycket på när jag har haft tid och så har jag stickat samtidigt. Men nu kommer det en massa bra serier på Netflix med start den här veckan. Bland annat Lucifer, Ragnarök, så kommer Brooklyn Nine-Nine. Allting kommer liksom på en gång så att jag känner att true crime får ta ett steg tillbaka. Det är kanske det min hjärna behöver också. För jag har hört och sett en massa hemskheter. Varför utsätter jag mig för det egentligen? Och fokusera på lite låtsas crime höll jag på att säga. En serie som jag verkligen längtar efter men som jag tror att jag kommer få längta efter ett bra tag framöver är Derry Girls. Jag vet inte hur många gånger jag har sett den serien. Det finns 2 säsonger just nu på Netflix. De är kanske 25 minuter långa bara. Så du hinner ju se. Jag har en ledig dag så hinner ju se båda säsongerna på en dag. Så jag kan replikerna nu. Men fan den är bara. Jag myser när jag tittar på den. Det är inte bara skratt och så i den serien, för det handlar ju ändå om ett kompisgäng under 90-talet på Nordirland. Och det var ju inte okomplicerat, men har ni inte sett den serien så ser den. Derry Girls. Jaha, för att gå in lite på stickning då. Jag har gjort färdigt ett projekt. Det var min teststickning. Den första av 3. Och mönstret var helt okej. Okay. Jag stickade i dropsflora en tråd och dropskidsilk en tråd. Och det blev jättefint och så. Sen skulle jag tvätta och blocka och då blev vattnet jättebrunt. För jag använder ju brun färg mestadels då. Och jag hade aldrig tänkt på att även kommersiella garn kan blöda. Men jag hällde i en skvätt ättika och så sköljde jag rent. Så. Men jag kan inte visa upp den för att jag har gett bort den. Varför har jag gjort det då? För jag stickade den till mig själv. Jo, jag blev inte nöjd med ena ärmen. Det är inte egentligen något som syns när du har på dig den. Men det är något jag känner till. Och jag vill inte ha den. Så. Den är ett bort. Där är Penny i bakgrunden om ni hör. Bilalarmet. Det är bra Penny. Men nu är det mamma som ska prata här. Så den är färdig. Så nu har jag bara 2 teststickningar kvar. Och den ena blir jag färdig med idag. För det är bara en bit på mudden. På ärmen här. Och på kroppen. Men den får jag inte visa. Eller säga någonting om egentligen. För att den ska tydligen vara hemlig. Sen håller jag på med en annan teststickning. Men jag har märkt att jag kan nog inte hålla på med 2 teststickningar samtidigt. För att jag måste fokusera på en i taget. Och bli färdig med den. Så att den har fått vila. Och trots att jag lovar mig själv att inte starta. Något nytt projekt under teststickningsperioden. Så har jag gjort det. För att jag har en sån dålig karaktär. Så jag tänkte visa lite. Vi börjar med den första. Och det är den här.
Det är en Harald sweater. Hoppsan. Som Petit Knit har designat. Jag stickar den här till min yngsta. Det här är storlek 3-4 år tror jag. Hon är 3,5 nu. Så. Men den är rymlig, bra. Den är så skön och mysig. Jag skulle vilja ha en till mig själv. Den är stickad i Drops Baby Merino. I en chokladbrun färg. Och först får jag fråga henne. För jag har ju påbörjat en tröja till min äldsta. Så jag frågar den yngsta vilken färg hon ville ha. Hon fick vara med och välja. Hon skulle ha grön. Som först. Sen fick hon se färgerna. Då skulle hon ha en rödrosa. PS, grön är hennes favoritfärg. Jag tror hennes mormor har influerat henne för mycket. Influera. Så innan jag la beställningen så ville jag bara dubbelkolla att det var en röd rosa hon ville ha. Nej, då ville hon ha brunt. Jag frågade henne flera gånger. Vill du ha brunt eller en annan färg? Brun. Jag köpte brun. Och när garnen kom hem så sa jag det till henne att nu har garnen kommit till din tröja. Så hon tittade i paketet och så sa, men vad är min tröja? Nej, men jag ska ju sticka den. Jag vill ha en grön. Men nu blir den brun, Sigge. Och jag tog med mig det här projektet igår till stickcaféet. Och upptäckte för sent att hon har haft sönder mina stickor. Det här är alltså en utbytbar en sticka. Jag vet inte om ni kan se det här, men det saknas ju någonting här. Gängan. Så det är liksom knäck. Så på den här kabeln så satte en gänga med en liten träflisa. Så jag vet inte om hon medvetet har försökt sabotera sin egna tröja. Eller om det var en olyckshändelse. Eller om hon... jag vet inte. Jag har inte konfronterat henne än. Eller inte gör det heller för... det spelar ingen roll. Så att, ja. Men jag fick låna ett par stickor av Madde. Stickcaféet. Så att de är... det här kommer bli en tröja. Och vill skitungen inte ha den så får jag väl ge bort den då. Till någon som faktiskt uppskattar det. Nej, men jag blir glad när mina unga kommer och säger, mamma, jag vill ha det här. Mamma, kan du göra det där? Jag vet inte om jag var så när jag var liten, för min mamma både stickade, virkade och sydde. Jag tror aldrig, jag vet inte om jag bad henne om. Mamma, bad jag dig om hemmagjorda grejer när jag var liten? Kom inte ihåg. Nej, men så det är kul. Men som sagt, det är lite fundersam på om det var sabotage. Då... just det. Jag skulle vilja göra en sån här till mig själv också. Men Petit Knit har ett annat mönster som heter Rädda Ankers tröjan. Har jag missat en maska där? Ursäkta mig, jag ska bara titta. Nej, det var bara en väldigt stor maska. Ja, det fixar vi sen. Det finns som sagt, men den är lite annorlunda här uppe. Men det är ganska häftigt men enkelt ok. Så vi får se. Ja... jag är lite nyfiken. Så. Det var ett projekt. Det andra. I förra avsnittet så pratade vi om alkemi. Två stycken. Ser man brasiliska? Brasilianare säger man. Men två kvinnor från Brasilien som nu bor i Sverige. Nere i Skåne. Som handfärgar garn med växtfärger.
Och jag hade ju bland annat då köpt, och nu är den här kakad, men eller uppsnurrad, men den här. Finns det bra? Ser ni? Det är gult. Med några prickar och fläckar och så. Där har vi lite persikofärg typ. Den ena av dessa kvinnor, Natalia, hon skulle ha en kall på deras Instagram-sida. Så den ville jag vara med på. Så jag tog det här nystanet jag redan hade hemma. Och sen tog jag, den heter havskal eller havskal. Mönstret heter havskal. Nu ser ju inte det här ut så mycket då. Men det här är alltså en sjal. Slätstickad. Med små... ja, vad fasen blir det? Det blir aviga på räta sidan. så att det blir en liten upphöjning här. Jag vet inte, ska man kalla det för en ås? Jag vet inte. Ridge säger ju någon, men det är väl typ en kam. Men ja, skitsa. Så det är några stycken såna. Jag tror det är 5-6 stycken såna. Och sen kommer det på slutet här en... ja, nu kan jag bara prata engelska. Border, det blir en... men ni vet vad jag menar, va? Det blir en kant. Med... i mun... vad heter lace? Det kommer se ut som snäckor här på slutet i alla fall. Det är säkert regnet som gör att min hjärna blir ur funktion. Nu kommer jag haka upp mig på det där. Det blir en man avslutar med, ja, lace. Och så den håller jag på med. Och den har jag även lurat in min mamma på. Och hon har valt att sticka i ett av garnen hon fick av mig i adventskalendern vi hade. Från Maruma Yarns. I Lettland. Jag länkar allting där nere. Så kan ni kika. Och de här extra färgerna då. De här, den och den och så vidare. Det är från min stash. För det måste jag ta tag i. Så det är mini härvor från Vicky Brown Designs. Och det här är min sista kontrastfärg. Så att den här mönsterborden kommer bli i samma färg som resten. För jag tänker mig att jag ska inte ha stickor i munnen. Det här är sanden. Det här är vågor. Och så kommer liksom snäckskalen här nere då, som ligger i sanden. Det är min vision i alla fall. Så får vi se vad som händer. Och det här är deras... det här är Alchemies... heter den sockyarn? Det är alltså sockgarn. De har fantastiska färger. Ja. Kika in på deras hemsida snälla. Då ska vi se. Det sista projektet, alltså jag skapar ju nya projekt hela tiden. Men det sista jag vill visa upp för världen är faktiskt en Steven West-sjal. Nej, jag är inte färdig med den förra jag påbörjade. Utan jag följer han på YouTube. Och han hade lagt ut en film om fantasy-sjal. Fantasy-sjal. Kan inte prata ordentligt. Och jag skrev till honom att nu har du ju lurat mig för att jag måste ju också ha en sån här sjal. Och jag måste arbeta mig igenom lite av min stash. För att jag försökte vårstäda igen för några veckor sedan. En dag när jag var vabbig. Och
det blev inte så mycket utrymme ändå. Det blev en full stor IKEA-kasse som Läkarmissionen fick. Men jag har ett, inte problem, men jag tycker om att köpa garn och sen så gör jag inget med det. Men det är väl också en hobby, eller? I alla fall. Så att det här är alltså garn då från min stash. Och jag har ingen aning om hur jag ska visa upp den här nu. Jag behöver egentligen en längre kabel. Stickas fram och tillbaka. Fantasy shawl, så den börjar här. Och här syns det ju inte så mycket om vi gör sådär. Vänta. Så. Nu ska vi se om jag kan det här. Här högst upp är det reskan ifrån min... Gud, vad heter den tröjan då? Den jag teststickade och visade upp lite grann av i förra avsnittet med de lila löven. Inte var det granskog. Skogstur. Skogstur kanske det var. Jag lägger här så. Och det är alltså, det är drops brushed alpaka. Och en tråd galesk bomullull. Den här. Kanske vi tittar lite närmare. Jag gömmer mig här bakom. Den blå är, jag har allting i den här nämligen. En gammal, eller en äldre kasse vad är det, hobby? Nej, knit crate, förlåt. Nej, jag fortfarande prenumererade. Här är den. Det här är ifrån Darn Good Yarn. Det är... ja, nu skulle jag haft show notes. Det är recycled silk, återvunnen silke. Det är blått och det är lite lila rosa. Oj, där är kameran. Vad bra att jag så lite mörkare blått. Och det här är... Ja, faktiskt lappen här ju. Den ser ut så här. Den är alltså från en knit crate. Lite glitter. En grå med glitter i. Det är Uru Yarn Sugared Sport by Knit Crate. 70% superwash merino. 20% nylon. 10% stellina. Ser man så på svenska? Stellina. Colorway Diamond. Väldigt mjuk och nice. Men den här glittertråden lever ju sitt egna liv lite tyvärr. 274 meter, 100 gram. Jag har försökt att inte blanda så jättemycket garnvikter här, heter det så? Yarn weight, garn. Ni vet vad jag menar, tjocklek på garnet. Men det har blivit lite blandat ändå. Den här gula, färg nummer 4, tror jag är från Hand Dyed Design. Som jag köpte för några år sedan. För som sagt, jag har tittat i min stash och om det inte är det, är det någon som vill kännas vid den här färgen eller vet vem den är ifrån? Den är alltså superduper gul. Jag tror det är från Hand Dye Design. Min andra gissning var Fru Valborg, men jag tror inte det. Jag köpte en sockkit för några år sedan, men det var nog med en lila, en liten lila här, va? Ja, i alla fall. Så det är alltså också sockan. Och sen har vi två stycken färger här, en blå och en, ja, men guldbrun. Vad säger jag då? Denna och denna. Ah, inte mitt hår. Ska vi se, här är etiketten. Det här är den, är från Hjärtegarn. 55% organisk merinoull. Organisk, det heter ju inte, det heter väl eko på svenska. Ekologisk, herregud. 55% ekologisk merinoull och 45%
organisk ekologisk bomull. Så här blir det när jag ska läsa och översätta rakt av. Men jag kommer inte ihåg vad den här heter. Den är ju inhandlad på från Panduro för några år sedan. Den kanske bara heter Organic Merino Wool Cotton. Gör den det? Försöker pilla bort den här. Nej, den heter bara Organic 350. Titta här. Så roligt blev det. Ser ni? Och denna är... också hjärtegarn. Och den heter Wool Silk. 75% ekologisk lammull. Och 25% silke. Ja, och den sista färgen är den här röda. Vet inte, den ser inte superröd ut i kameran, men den är röd. Jag vet inte, syns det bättre här? Nej, gud, den blev nästan orange. Den är denna. Hobbies Twister. 55% bomull, 45% akryl. Också i min stash. Jag har ganska många såna här. Men då i samma färger. Jag tror det är 2-3 olika färger som jag har några stycken av. Men jag hade bara en röd. Så då tänkte jag, yes, let's do it. Så alla de bor i den här lilla. Nu när jag har använt lite. Nej men gud, förlåt, jag ljög. Förlåt, jag ljög. Rushed Alpaca. Tillsammans med Ellen av Permin. Eller Permin. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Det här har ingenting med bomull och ull att göra. Från Galesk. Utan det är Ellen. 55% ull, 45% bomull. Sorry. Hur som haver. De ligger då i den här. Vad så står det? Make something today. Jag försöker. Försöker spela in ett avsnitt här. Och så här långt har jag kommit. Och än så länge tycker jag den är ganska rolig. Jag stickar med 3-5. Och egentligen ska du använda 3-75 tror jag. Så min sjal kanske blir lite mindre. Men det gör inget för jag tycker redan att den börjar bli stor. Det här partiet var roligt att sticka. För det har jag aldrig gjort. Det blir liksom som... ja, men rektanglar. Heter det inte. Det heter trekanter. Tillsammans. Och sen det här har jag aldrig heller provat på. Det påminner om hans honeycomb stitch, men det är inte riktigt, det görs inte riktigt på samma sätt. Sen i det här mönstret så kommer det en honeycomb del. Om man väljer att göra den stora, du kan göra en liten sjal och en stor sjal. Och jag får helt enkelt se hur långt garnet räcker. I värsta fall, om garnet tar slut, så har jag mer garn. Trot eller ej. Så, ja. Men den får jag också bara jobba på liksom när jag verkligen inte orkar mer teststickning. Eller om jag behöver någonting enklare när jag sitter framför datorn och är uppslukad av en true crime-serie eller någonting. Mm. Så det var väl det jag var beredd att visa just nu. Jag ska lägga undan det där så. Av det jag håller på med. Jag försöker verkligen att kontrollera både hur mycket projekt som startas gentemot hur mycket som avslutas. Jag försöker även att minska mitt garnintag eller garninköp. Men ibland, speciellt nu när jag har upptäckt så många bra svenska indie dyers, så är det svårt att hålla i pengarna. Är det någon annan som känner igen sig eller är ni som tittar, de här duktiga människorna som gör ett projekt i taget och bara köper garn när ni har ett projekt ni tänker använda det till. Så, i så fall, kudos till er, ni har min respekt.
För att ni kan, ni har självbehärskning, heter det så. Och ja, det är bra jobbat. Mm. Då kommer vi in på garnköp och annat köp. Vi börjar med garnköpet. Prassel, prassel! Det var alltså änglarna som sjöng. Det här är, oj, titta. Det här är Stick & Spins sock. Kit, sock, fading sock. Ja, det heter något sånt. Jag kommer här nere senare nu, tror jag. Där hon liksom har, prata inte när du prasslar, de hör ju inte. Okej, okay, förlåt. Där du liksom går från en ljusare. Del av en färg till en mörkare del av en färg. För jag menar, det här är gult, obviously. Men då har den mörkare gula och den ljusare gula och allting däremellan. Och man kunde bestämma om man ville ha till exempel. Ja, men det fanns gult, blått, grönt, rött. De, ni vet, många färger. Men jag vill ju, jag kunde ju bara se gult. Så att en sån här var jag tvungen att ta. Du var tvungen att förbeställa. Vänta, jag lägger ner den här först. Du var tvungen att förbeställa. Eller jag gjorde det i alla fall. Jag vet inte om man var tvungen. Men sen helt plötsligt en dag kom den till min brevlåda. Och den borde läggas undan i en av mina spara. Eller en av mina stashlådor. Men den är så fin. Jag skulle vilja hänga upp den på väggen bakom er. Men jag har sett malar cirkulera de senaste veckorna. Så jag vet inte om jag vill ha garnet framme. Som man kan bumsa på. Och innan ni frågar, jag har provat med röd cederolja. Jag har provat med rött cederträ och även ullshampoo. Eller ulltvättmedel, förlåt. Med, ja men typ röd seder eller något sånt liknande i. Det slutade med att jag hittade en mal på det klädesplagget som jag hade tvättat i. Med det tvättmedel då. Och då kände jag bara att de här jävlarna, finns inget som biter på dem. Jaja, lång historia kort. Jag har varken stoppat undan eller stoppat fram garnet, utan det ligger så att jag kan titta på det. En liten så här pick me up när man behöver. Ja. Sen har vi en ny tjej, eller ett nytt indieföretag som jag har upptäckt. Myran. Handfärgat sockan, hör ni mig? Handfärgat sockan. 75% superwash ull och 25% polyamid. 425 meter på 100 gram. Och det här är 10 gånger 8. Ja, jag tror det här är 80 gram. Så lite under 400 då. Eller? Jag vet inte, jag kan inte matte, men titta, det är liksom regnbågens färger och ni vet väl vid det här laget att mitt hjärta är färgat i regnbågens färger. Jag har till och med en sån tatuering på mig. Så. Ja, jag handlade, det här var det nyaste från henne. För när hon lägger ut på Instagram, lite som Hanna Garntanten gör, hon har ju sitt fina så här, typ fredags, vad heter det då? Ja, med fredagsgarn så lägger Myran ut också. Och då passade jag på att köpa det här. Men innan det så passade jag på att köpa också. Jag har lagt undan det garnet. Det var en vit 50 grams härva. I samma garnbas. Och sen var det fem olika färger till, tror jag. Så att när jag såg henne lägga ut de här lite, man ska inte säga ombreaktiga, men semisolida
garnpaketen. Så behövde jag ha en. Behövde och behövde. Jag ville hövde. Jag vill hövde det. Så är det bara. Ni får inte döma mig. Sist men inte minst. Så behövde jag köpa en bok. En mönsterbok. Från Line. Och den här. Ni, speciellt ni som stickar. Borde känna till den. "52 Weeks of Shawls". Det, jag har ett exemplar. Jag har redan sett att det finns ett Steven Westmönster här i. Som, och det visste jag inte innan, ska jag säga. Utan jag tittade på hans sida och var på väg att köpa det mönstret. Men gjorde det inte. Vilket var tur, för att nu finns det i den här boken. Jag köpte ju ett annat mönster istället av honom. Och sen finns det några fler modeller här i som jag jättegärna vill göra. Och sen vet jag att min mamma har kikat lite och är sugen på att göra några. Så att den här boken, jag behövde det här i mitt bibliotek. Mönsterbibliotek. Det är mycket... Nu ska vi se om jag kan hitta Steven West här bara för det. Steven. Vad ska vi se. Här har vi. Ja, nu syns det inte så bra. Jag får inte visa mönstret, men den heter Rainbow Road. Och så finns det en bild. Ser ni? Ja, det gör ni. Den tycker jag verkar häftig. Och den borde man ju kunna använda typ restgarner eller stash till. Så att det kommer definitivt bli, ja, 99% definitivt blir det första mönstret jag gör i den här boken. 99% säkerhet är det. För så lovar man för mycket så. Ja, nej. Jaha. Känner vi oss klara? Ja. Tror det. Jag får önska er en fortsatt fin onsdag eller den dag ni väljer att titta på det här. Kommentera gärna, klicka gilla. Yeah, go bananas. Har ni frågor, ställ dem. Tips och tricks, ge mig dem. Det vållar dig det. Ha det fint. Hej då!